Almedalens häftigaste timma. Ni snackar om battle liksom någonstans där på Kallis. Det är ingenting jämfört mot vad det här är, som är ett klimatbattle. Och innan vi börjar så ska jag säga, jag heter Lydia Capolicchio och jag hoppas vi får ihop den här timman med högt tempo, och det lovar jag att det kommer att bli, så får vi se hur vi klarar det här. Och ni ska hjälpa till. Den första hjälpen jag skulle vilja ha, det är av någon som kan ta tid med sin telefon och tuta efter varje 1,5 minut. Ja, frivillig. Tutan är här. Kom igen nu då. Någon som kan ta tiden 1,5 minut. Michael gör det. Vem gör det? Michael gör det. Nej, inte du. Det måste vara någon från... Du räckte upp handen först. Där har vi också en herre som... Herren då? Ja, vad bra. Härligt. Har du en telefon också? Då är det så här att jag ska alldeles strax berätta vad du ska göra. Du får jättegärna slå dig ner här i soffan. Titta vad mysigt du kan ha det här. Jo, nej, det var kanske inte meningen, men nu blir det så, förstår du. Och då kan du bara sätta dig här och ha det lite trevligt. Du syns inte så mycket, men du kommer att höras. Ja, vad heter du? Business Sweden. Det är väl jättebra att du sitter där. Och just i Norrbotten också. Härligt. Så här är det nämligen. Vi ska ha två stycken lag. Vi har politikerna på den sidan och vi har industrin på höger sida. Vi kommer gå 3 ronder. Varje gång vi startar en rond så får en i laget en fråga. Och den frågan måste han eller hon besvara på 1,5 minut. Sen tutar, vad var du hette i förnamn igen? Erik. Sen tutar Erik efter 1,5 minut. Ja! Då går frågan över till det här laget som också bara får 1,5 minut. Och så fortsätter det så ronden ut under det här temat jag strax kommer berätta. Det finns bara en mikrofon, så de måste under tiden också bestämma vem som ska få nästa kommentarstid. Så de kan fördela lite själva som de vill. Och jag har räknat ut att var och en, om man vill vara rättvis, kommer att få svara en gång per gång. Och så är det en gång över, så någon kommer få prata 2 gånger. Och som sagt var, det här är teambildning, det är ett lag. Ni ska glömma era oenigheter och så ska ni vara ett lag, precis som industrin här ska vara ett lag. Och då gör jag så här att jag klickar fram första bilden som ser ut så här, och då ser ni att politikerna till vänster är för Centern Rickard Nordin, Miljöpartiet Stina Bergström, Nya Moderaterna Johan Hultberg och Socialdemokraterna Johan Byser. Och vi har industrin här också, och då har vi, nu ska vi se här, Stefan Savonen till vänster, ansvarig för LKABs hållbarhetsarbete inom energi och klimat. Företaget är en internationell högteknologisk gruv- och mineralkoncern som bryter och förädlar Norrbottens unika järnmalm för den globala stålmarknaden. Om ni inte visste det. Sen har vi Kristina Hilfort här från Akzo Nobel, som är ett ledande globalt färg- och kemiföretag som förser företag och konsumenter världen över med såväl färg- och ytskydd som ingredienser till viktiga vardagsprodukter. Och sen har vi Per Lyrvall här från Stora Enso, och som är alltså ett skogsindustriföretag och har 26 000 medarbetare i 35 länder. Ser sig som en global nytänkare inom förpackningar, biomaterial, träprodukter och papper. Och Lilla Trädet tar han med sig också. Och sist men inte minst, Thomas Hörnfeldt från SSAB, som är en högt specialiserad, ja, alltså inte Thomas då, utan SSAB. Han är en högt specialiserad ståltillverkare med produktionsanläggningar i Sverige, Finland och USA. Och SSAB utvecklar avancerade höghållfasta stål för en global marknad. Alltså, de själva skrev ju jättelånga berättelser, men jag bara strök hälften. Och då kommer vi till första ronden. Då är det så här. Temat är, ska vi flytta? Eller ska vi flytta? Eller, ni kan säga det på vilken dialekt som helst. Men då är det så här. Industrin har ju en viktig roll att Sverige ska nå det ambitiösa målet om klimatneutralitet år 2045. Industrin har utsläpp men bidrar även med klimatnytta nationellt samt i andra länder. Är vi andra länder så kan vi ha koll på utsläppen också. Kan vi både utveckla effektiv industri och samtidigt klara nationella mål? Det är ju intressant. Och ni vet att miljömålsberedningen kom nyligen med sitt slutbetänkande med målet om att utsläppen ska minska med 80% inom Sveriges gränser till 2045. Men detta kan också skapa en strukturomvandling där energiintensiv industri tvingas flytta produktionen till anläggningar med totalt sett större utsläpp. Så alltså, temat är, ska vi flytta eller? Thomas från SSAB, du blir första talare. Erik är beredd. Så fort Thomas öppnar truten så går klockan. Bra. Så första stenen får du kasta. Thomas, ska vi flytta eller? Vad menar ni med det?
Nej, jag tror inte att vi ska flytta. Men det handlar om det är att klimatfrågan och koldioxid, framförallt om vi pratar om klimatgaser, är ett globalt problem. Det är en global fråga. Och det viktiga är att vi inte på något sätt outsourcar svensk industri och insourcar koldioxiden ändå. Vi ligger oerhört långt fram som svensk industri när det gäller att ha klimatsmarta lösningar, klimatsmart tillverkning. Och ska vi göra världen lite bättre, då ska vi tillverka mer i Sverige och inte mindre. Och inte minst så tror jag vi alla fyra här hjälper våra kunder att bli ännu mer klimatsmarta. Vi har bra produkter, vi har bra lösningar och jag tänker prata till sånt ut här. Och det gäller ju att vi fortsätter att få möjlighet att bygga på det, att göra Sverige lite bättre, att göra världen lite bättre och att sprida den teknik som vi har så att vi kan driva teknikutvecklingen i hela Europa och i hela världen. Där har vi ett globalt samspel som vi inte får glömma bort. Och ska vi på något sätt kunna få till det här på ett bra sätt, då gäller det att vi tittar på hur jobbar vi specifikt. Om vi vore världsbäst på att göra stål i Sverige, ska vi då inte göra det lite mer istället för lite mindre? Om vi har världens bästa pappersindustri i Sverige, ska inte den då frälsa världen istället för att vi ska flytta ut den någon annanstans? Och det är det sammanhanget som man måste se våra klimatåtaganden, tycker jag. Det gäller att få största möjliga nytta för största möjliga samhälle. Att investera, att påverka, att förbättra industrin där man kan förbättra. Du kan dela med dig till någon annan om ni vill tugga vidare på en och en halv minut där, om det finns något över. Ja, där gick tiden över. Tack så mycket. Politikerna svarar på det. Vem gör det? Johan. Ja. Varsågod. Det är självklart så att svensk industri är oerhört viktig för Sverige. Vi är ett litet exportberoende land, som för varje svensk så är vi mer exportberoende per genomsnitt än en amerikan och en kines tillsammans. Så industrin värnar vi och det är oerhört viktigt att svensk industri blir kvar, att den står stark och att vi också ger förutsättningar tillsammans för att vi kan nå de klimatmål och ambitiösa klimatmål vi sätter upp. Vi tror att det handlar väldigt mycket om att ge långsiktiga spelregler, långsiktiga förutsättningar för industrin. Jag tycker det är en styrka att vi nu brett har kommit överens i politiken, såväl i närtid, både miljömålsberedningens förslag där vi just pratar om industrins utmaningar. Vi har kommit överens i en energiöverenskommelse, där ger vi också långsiktiga spelregler. Det kommer vara oerhört viktigt. Processindustrin kommer att vara fortsatt viktig. Stålindustri kommer att vara viktigt. Där ser vi också en utmaning med om vi sätter för höga miljökrav här hemma. Och då har vi diskussion om koldioxidläckage så att inte utsläppen flyttar någon annanstans. Där behöver vi driva på ytterligare så att det inte bara blir svensk regering utan att det också på EU-nivå att utsläppshandelssystemet skärps till. Men också på internationell nivå. För Sverige är ju ingen isolerad ö. Vi är beroende av vår export och där har vi fortfarande mycket att göra. Tillbelägga en liten sak så det blir rätt. 85% till och med tycker vi i miljömålsberedningen att vi ska minska till 2045. Mm. Och då ser vi att det är ju handelssystemet som ska styra detta. Bra. Det är bara att tuta på och köra på här. Ja, då kommer jag från Axel Nobel och vill jag dela med mig utav mina tankar utav de här orden. Det är egentligen musik i mina öron att ni vill värna exporten. Jag tycker mig också höra att vi är rätt överens om att vi har ett gemensamt mål att lösa klimatfrågan. Vi från industrin är helt övertygade om att vi har verktygen för att göra det. Teknologiskt, genom befintlig kunskap, men också att genom samarbete och brett samarbete hitta nya vägar att gå. Det som vi däremot är måna om att få en samsyn om, det är ju att vi talar ju inte om klimatnytta i Sverige, utan det är en global fråga. Och därför måste allt vi gör fokusera på hur uppnår vi global klimatnytta i Sverige. Genom det kan vi i Sverige skapa en motor där vi genererar det vi alla egentligen vill uppnå. Och vi får ökad export, vi får fler arbetstillfällen. Och det är egentligen det vi vill åt. Någonting att tillägga? Vi har fortfarande minuter kvar. Ja, sen är det ytterligare en aspekt att ta hänsyn till. Det är ju inte vi som enskilda företag och vår verksamhet som är viktiga att mäta. Utan vi måste ju mäta längs hela värdekedjan. Och i vår värdekedja så har vi ju leverantörer och kunder som är globala. Och det är ju de som vi också måste få med på den här resan. Ja, jag vet inte om ni är så blodig i den här fighten riktigt. Ska vi vässa lansarna lite här? Ja, ska vi korta? 60. Erik och jag är enväldiga domare. Vi kör 60 när vi kommer till politikerna.
Alltså, objection. Alltså, vi har en partisk domare som börjar med att göra reklam för det här laget, men inte gav de här reklampitcherna för oss, och nu får vi ändra regler under matchen gång. Men vad vi politiker tycker är jätteviktigt är att vi inte ändrar spelvillkoren för de här. Nej. För vi vill inte bara värna industrin och exporten, utan vi vill också att vi ska faktiskt öka den svenska exporten, att vi ska producera mer stål i Sverige, vi ska producera mer biobaserade produkter, mer gröna kemikalier, för vi är ju fast övertygade om att Sverige kan leverera klimatnytta genom de produkter som vi exporterar och genom de företag som vi har i Sverige. Och de förutsättningar vill vi ge för er och för andra företag inom svenskt näringsliv. Och det jag är väldigt glad över att vi alla partier i Miljömålsberedningen har kommit överens om är ju att vi ska nå våra högt ställda klimatmål med bibehållen eller allra helst stärkt konkurrenskraft. Och det är utgångspunkten för när vi nu ska gå från ord till handling och utforma en politik som tar oss närmare de här målen. Och sen är det också jätteviktigt att påminna oss alla om att vi fick äntligen ett globalt klimatavtal i Paris där världens alla länder faktiskt sa att man tar klimatutmaningen på allvar. Och nu hoppas och tror vi att omställningen tar fart i övriga världen. Ja, och vi har sänkt till en minut, så nu är det dags för industrin. Jag tycker också en otroligt viktig sak att ta hänsyn till är den materialrevolution som sker i industrin. Vi inom skogsindustrin tillverkar fossilfria produkter, trämaterial och annat som binder kol. Fungerar som veritabel koldioxidsänka. Vi har stålindustrin med en fantastisk materialrevolution. Lättare material, mindre klimatsmartare. Vi har från kemiindustrin ökad inblandning av fossilfria element. Vi har smarta färger som kan ta oss vidare och sådär. Och vi är världsledande på det här området. Vi får också en global marknad i och med Parisavtalet nu som vi kan ta oss vidare på det här. Men vi behöver också hela tiden rätt förutsättningar. Och en förutsättning i våra produktionsprocesser är att vi har kontinuerlig tillgång till fossilfri elproduktion i Sverige så att säga, och att vi är jätteglada att den energiöverenskommelse som är gjord också garanterar fossilfri elanvändning under lång tid framöver. Oj, vad lång minuten var. Vilken attack. Ja, man baxnar. Erik, du har inte tutat. Lever du, Erik? Ja. Nej, men nu kör vi en minut. Förlåt, Erik. En minut kör vi nu. Och vilka var det nu? Det var en attack här. En blodig attack, ja, som kom från industrin, ja, till. Varsågod. Ja. Nej, men blodig attack. Jag tycker du sa väldigt mycket bra. Får man säga det om andra laget? Eller det, ja. Då, ja, här, vi är generösa. Självklart, och det tycker vi också i Miljömålsberedningen, att vi måste ta tillvara vår stora resurs som vi har i Sverige med skogen. Och vi säger ju också att då behöver vi ha en strategi för detta, en bioekonomistrategi, och det har vi föreslagit regeringen att man ska ta fram. Och där tänker jag också att det är också viktigt då att se att det är mycket vi ska använda skogen till. Så det är ju också någonting vi har varit överens om i Miljömålsberedningen, att vi får göra detta på ett klokt sätt. Vi ska använda råvarorna från skogen där det gör mest nytta klimatmässigt. Och det kan man ju säga att det kan vara olika saker. Biodrivmedel kan vara en sak. Men det kan också vara, det kan också mycket handla om att vi gör produkter som kapslar in koldioxiden. Alltså det svenska trähusbyggandet är ju framförallt någonting som vi ska exportera tänkandet och material till. Ja, och det går över till industrin. Nu känner man att knytnävslagen yr i luften fullständigt. Ska vi se om jag kan hjälpa till något hörs den här. Ja, då, ja, vi pratar om bibehållen konkurrenskraft och med ambition om stärkt konkurrenskraft. Och frågan är då, hur ska det gå till? I slutändan, ja, som vi ser och som är att leverera på våra produkter på världsmarknaden, alla här, så det blir svårt att bibehålla en stark konkurrenskraft eller vår konkurrenskraft om vi får ökade kostnader. Vi är ju alla här runt det här bordet är ju helt överens om att vi måste göra någonting åt klimatet, och vi är beredda att göra omställningen, men arbetet behöver även ske, kan man säga, utanför Europas gränser och även globalt sett. Och det gör att Sverige, vi håller med att Sverige ska gå först, vi ska vara visa att vi är bra, men vi behöver också hjälpa de övriga länderna och inte springa först och sen stå där och vinka åt dem. För det innebär då i sådana fall att kostnaden har fått tas av svensk industri. Ja! Vad säger politikerna då? Nej, men jag tycker att det är jättetydligt. Per här från Stora Enso, han hyllar ju politiken och energiöverenskommelsen. Jag tycker du borde snarare komma över till vårat lag. Du tillhör ju också de som faktiskt är del av den stora lösningen som kan substituera dina produkter. Så du borde tillhöra vårat lag snarare än det där laget egentligen, tycker jag. Och
om man nu tänker också, ja men tänk Parisavtalet, då ska hela världen ställa om. Då ska alla göra de här, då är det alla som får ökade kostnader samtidigt. Jag tänker att ni säger så här, ska vi flytta eller? Då undrar jag så här, ja men finns det något land ni hellre skulle vilja vara i när alla ställer om? Finns det något land som är bättre på innovationspolitik, som fixar utbildningar bättre, som ser till att skapa de möjligheterna som ni faktiskt redan har? Jag gissar att det är därför ni redan är här. Är det något land som ni hellre skulle vilja vara i när nu hela världen ställer om? För det är ju det ni måste ta hänsyn till. Alla ska göra den här resan, inte bara Sverige där vi redan är långt framme. Alla ska göra det. Finns det någonstans ni hellre skulle vara? Nej. Och allvarligt talat Rickard, du kan få Per om jag får låna Johan, för jag tycker det börjar bli lite jolmigt här. Jag menar, vi verkar ju vara löjligt överens allihop, men vad händer nu då? Vi ser, visst, hela världen ställer om, lysande, men vi är inte där än. Det gäller att vi kan fortsätta att ha förutsättningar för att utveckla våra lösningar, för att bli ännu bättre, för att kunna faktiskt kränga det som är miljösmarta lösningar. Och vad är första steget? Just nu ser vi bara kostnadshöjningar, alltså allvarligt talat, det måste ju hända någonting nu. Ja, och hur ska vi kunna vara i Sverige om vi inte har konkurrensmässiga fördelar globalt att vara här? Sverige AB kan ju faktiskt bli en föregångare och driva den globala klimatnyttan. Det är ju det som är politikernas stora utmaning, hur vi åstadkommer det. För vi kommer inte ha samma takt och tempo att uppfylla Parisavtalet globalt sett. Men här har vi den fantastiska möjligheten. Men vi måste göra det tillsammans och vi behöver er hjälp för att det ska vara möjligt. Sverige har väldigt goda förutsättningar för att vara det här landet. Det är väldigt glädjande att höra att ni vill vara kvar i Sverige. Det vill vi också alla att ni ska vara, såklart. Men jag tycker också att vi ska inte tala ner Sverige allt för mycket. Vi vet att vi är världens mest femte konkurrenskraftiga ekonomi, bäst i EU. Vi ser hur investeringarna återkommer tillbaka till Sverige. Vi har en strategi för nyindustrialisering. Vi försöker ge långsiktiga spelregler för industrin. Men självklart behöver vi sätta oss ner näringslivet, akademin och politiken och prata fortsatta utmaningar. Det handlar om processindustrin. Hur ska den kunna bibehållas i Sverige och samtidigt göra en rejäl klimatomställning värd namnet? Här har vi många diskussioner att ta också framöver som är viktiga. Och där har vi också sagt tillsammans från politiken. Vi har en energiöverenskommelse där vi sätter spelregler för den fossilfria energin. Vi har en miljömålsberedning som sätter mycket av spelreglerna där vi också säger att näringslivets konkurrenskraft är vitalt för att vi ska kunna göra omställningen. Så vi har ju de här politiska delarna på plats och nu gäller det bara att leverera tillsammans. Sista omgången till dig och dig, eller till er och industrin, politikerna. Egentligen så hade jag en fråga också till er. Vad är det viktigaste? Är det global klimatomställning eller är det Sveriges klimatomställning som är viktigast? Och det, med det syftar jag då att Sverige idag producerar väldigt mycket klimatsmarta produkter. Och om man då tittar på våra utsläpp från Sverige så kan då, är de på en viss nivå idag, men de kan till och med får lov att öka för att få effekten av att de globalt sett går ner väldigt, väldigt mycket mer. Sveriges carbon footprint är ju inte vad vi producerar här, utan det är vad vi konsumerar här och på det sätt vi lever. Så om man tittar på målen med Sveriges, hur mycket klimatsmart ska vi bli, hur långt ska vi gå, så är det att minska vår konsumtion, och respektive land måste också göra det på det sättet. Så det handlar inte om hur mycket tillverkar vi här, för vi exporterar ju till någon som använder det, vi som är exportindustrier. Ja, och framförallt skulle jag vilja tillägga att vi drabbas av det globala klimatet. Så det är det globala klimatet vi ska fightas. Här stoppar vi, och industrin, eller politikerna får sista ordet här nu. Ja, nu blev jag lite sugen på att bilda ett nytt lag här. För det, du har ju helt rätt. Alltså när det gäller konsumtion så har vi jättestora fötter i Sverige, och det är någonting som är viktigt att vi tar tag i. Men självklart är det också så att vi måste, den globala klimatnyttan, det globala arbetet påverkas ju väldigt mycket av vad vi gör i Sverige. Och när vi har diskuterat det här i miljömålsberedningen om ja, men vad gör vi om inte resten av världen ställer om? Ja, men det är ju inte, det är ju liksom inte intressant. Då kan vi köpa champagne och så kan vi sätta oss på Titanic och så sjunker vi ihop. Utan vi förutsätter ju att resten av världen gör precis det som man har sagt i Paris att man ska göra. Och vi driver på allt vad vi orkar internationellt för att sätta press på världens alla länder att ta sitt ansvar. Men det är ju så, Stefan, att det finns ju inget land som heter Globen, utan alla länder, utan världen består ju av länder som gemensamt måste göra vad vi ska. Så att ni måste ju också prata med era kollegor och konkurrenter ute i världen. Bra, det där var rond ett. Bra jobbat, båda lagen.
Och då är det så här, då har vi Patrik här. Då ska vi låna, får vi låna er handmikrofon ett ögonblick bara. Då är det så här, nu ska Patrik berätta hur ni röstar. För vi vill veta, kom de till sak? Var de tydliga? Var de trovärdiga? Eller var de allmänt slöa? Eller vad tyckte ni? Patrik, berätta hur vi röstar. Ja, då ber jag Hampus och koppla upp här. Just det. Jag har stått där bak och övervakat där bakifrån. Och jag har sett alla. Alla har minst en sån här. Jag vill att ni tar upp den nu. Ta upp er webbläsare. Ja, ni får också. Det är lite fusk, men ni får också. Och, ja, det blir nog bra. Det blir nog bra. Det blir, säger han och så röstar han ändå. Och så, ni kan vända er om och titta på skärmarna. Då vill jag att ni tar upp den här. Gå in i webbläsaren. Skriver in den väldigt enkla, simpla koden www.menti.com. Ska jag också göra det? www.menti.com går vi in på alltså. Då kommer ni få upp en liten ruta där ni ska skriva in den lilla koden där uppe. 93875. Och när ni gör det, då kan ni rösta på den här frågan. Och det börjar redan rassla in här. Vi ser vi har 88 röster. Ja, den är lite ledande. Den är lite ledande. Jag håller med om det. Men... jag tror inte det är lagskiljande heller. Nej, absolut inte. Det kommer sen. Det kommer sen. Ja, röstna rasslar in. Vi är ganska nöjda med resultatet än så länge. Det kommer komma mer frågor. Och när vi stänger här röstningen om några sekunder, när jag tycker att det ser ut som alla har röstat, för jag ser ungefär 40 pers där och snart 40 röster där, så kommer Lydia sen gå vidare. Men det kommer komma fler röster. Och om ni bara låter den här ligga kvar, så när jag trycker på knappen där nere, då har ni möjlighet att rösta igen på andra frågor. Får jag fråga 40 röster nu, 42. Får jag fråga Patrik, men om man vill avgöra vilket lag man tyckte skötte sig bäst, hur... Det har vi sen. Det kommer en sån fråga sen, men vi låter dem få... Testa. Kör klart. Det är ju inte slut än nu. Det är, nej, det är klart en inte. Eller två eller tre. Hur många ronder till vill du köra? Ja, det är två ronder till. Ja, två ronder till. Ja. Så då tycker vi. Man kör inte knockout första. Det är ju tråkigt. Jag förstår. Ja. Man röstar när alla tre ronderna är färdiga på vilka lag. Ja. Jag förstår. Så vi har lite fortsätter redan. Titta, någon tyckte faktiskt att det var bra om industrin flyttar. Ja, far åt peppan. Var det? Vem tyckte det? Far åt peppan tyckte någon där. Ja. Ja, nej men jag är 98% nöjd med det här svaret. Ja. Bra, men då vet alla hur det funkar. Tack Patrik. Tack Patrik, ja, han kan få en applåd. Det skötte du bra. Och med den här fina beskrivningen, så efter nästa rond, då vet ni hur ni ska göra helt enkelt. Och vet ni inte det, så bara upp med handen så förklarar Patrik snabbt igen från det stället han sitter. Ja, hur känns det allihopa? Ja, ni kom igång där när Erik, tidsdomaren, sänkte plötsligt mitt under battle. Sänkte han kommentatorstiden. Blir det fler sänkningar mitt i, Erik, tror du? Det får vi se, säger han. Okay. Jag trodde industrin gillade långsiktiga spelregler annars. Ja, det kan du ju glömma nu. Fast utsläppen måste ju minska successivt, ja, så det är rimligt att vi får mindre och mindre tid på oss också. Ja, härligt att ni debattlyssnar. Nu går vi till rond två som ser ut så här. Ni skulle inte göra ett skit för klimatet utan vår styrning. Och detta innebär att ni kommer börja den här ronden. Så ni får första ordet. Det innebär också att ni kommer få sista ordet i den här ronden. Det vill säga, ligger det någonting i det här skulle jag vilja att ni började med? Ja, så får ni öppna munnen här så går tiden. Känns lite som femman, vi femman, va? Är det inte det? Ja, det här var lite tuffare. Nu är Moderaterna tuffare i alla fall med sina frågor här då. Alltså vi hör ju väldigt mycket från de här vännerna på andra sidan hur svårt det är, och ni får inte höja våra kostnader, och vi lever i en global värld, och vi är ett litet land, vi kan inte rädda klimatet själva. Så nog är det så att det krävs att vi faktiskt från politikens horisont sätter lite krav. Men det grundläggande problemet är ju det att de här lirarna är jätteduktiga på att spela på marknadens villkor. Men vi har inte globalt ett pris på utsläpp. Det är ett marknadsmisslyckande. Och det är det som vi politiskt måste åtgärda. Så att de får marknadens drivkrafter att ställa om. Och då vet jag att de här fyra och alla andra företag kommer leverera resultat.
Och när vi tänker kortsiktigt så kanske marknaden alltid fixar det. Men om vi ser mer långsiktigt, om vi vet nödvändiga förändringar som också ska räcka till nästa generation, då kan politiken ibland behöva gå före. Och då kan vi ha behov av att hjälpa er helt enkelt. Det handlar om till exempel om marknadsintroducera nya varor och så vidare. Ja, och där går vi över till industrin. Ja, då skulle jag vilja replikera att visst ska vi gå före med politiken, men vi ska gå före med en proaktiv politik och inte en reaktiv politik. Så det är så. Och det är också på det viset att vi har en global marknad, så jag tycker det är lite naivt att tro att vi kan fokusera på vår svenska marknad och så kommer de övriga nationernas marknad och hjälpa till och stödja Parisavtalet. Det kommer inte att ske på kort sikt. Däremot kan vi som Sverige AB bli en motor i det här. Vi kan driva på att vi trycker ut all klimatonyttig industri globalt genom att skapa rätt förutsättningar här. Ska vi bekosta koldioxidutsläpp här i Sverige som är betydligt mindre när vi producerar här jämfört med andra delar av världen, så blir det en kontraproduktiv åtgärd sett ur ett globalt perspektiv. Och jag skulle vilja påstå också att jag menar, vi går före redan idag i Sverige. Vi har en oerhört effektiv produktionsapparat på alla våra områden. Så det går över till politikerna? Ja, men då måste man också fundera sig, ja, varför går vi före i Sverige idag? Ja, det är ju för att politiken faktiskt har sagt tuffa krav. När vi satte en överenskommelse 2009, ja, då var det världens tuffaste klimatmål. När vi satte en överenskommelse 2016 i miljömålsberedningen, ja, då är det världens tuffaste klimatmål. Ja. Handen på hjärtat. Om ni inte hade befunnit er i Sverige, ja, då hade ni antagligen agerat precis som alla de här konkurrenterna som ni klagar på som andra villkor. Ni hade ju spelat efter de villkoren. Om marknaden hade fått styra helt själva, hade ni verkligen gjort de här insatserna? Vad hade varit ekonomin i det? Hade klimatet räddats utan oss? Det hade vi uppenbarligen inte gjort. Jag vill prata om ett exempel där jag känner att jag förra mandatperioden pratade väldigt mycket med branschen. Och det handlar om svaveldirektivet som var väldigt, väldigt svårt och omöjligt att införa i Sverige. Och nu när jag träffar sjöfartsbranschen så var det ju inga problem och det var jättebra. Och man känner verkligen att man har gått före och har en konkurrensfördel när det gäller det. Så där, jag tror det är viktigt att vi politiker ibland tar och går lite före. Industrin. Jag skulle säga, när det gäller den bransch som jag representerar, det företag som jag representerar, så har vi 80% av vår produktion utanför Sverige. Och jag försäkrar om att vi sätter samma miljökrav och samma ambitionskrav där också. Sen kan det finnas andra problem med vilken elmix vi har, vilken möjlighet man har att få tag på biobränsle till processer och alla andra saker. Men visst tar vi vårt ansvar även utanför Sverige. Och det har att göra med att vi är världsledande, inte bara på process och på vad vi gör, utan också på uthålligt och ansvarsfullt företagande. Det här är ju lite löjligt, för jag måste hålla med Johan och Johan igen. De står ju som Bill och Bull där borta och säger det som vi vill att de ska säga. Jag vet inte, när Johan säger, vi måste hjälpa er. Det är lite grann som när jag besöker våra sajter och säger, we're from headquarters, we're here to help you. Det är inte alltid det fungerar. Och när Johan Hultberg säger, vi ska ha ett globalt handelssystem för koldioxid. Gärna. Är det globalt? Du får sätta vilket pris du vill. Vi är bäst i världen på koldioxidproduktion i Sverige. Det finns ingenting som vi skulle välkomna mer. Absolut. Där gick det gånggången. Inte gånggången. Jag vill bara säga så här att Erik tycker att han får tuta för sällan. Så nu sänker vi tiden till 45 sekunder. Och då får ni... Ja, men ni hade första ordet. Ja, men så är det. Det är lite tufft i livet ibland. Ni är vana att prata fort. Varsågoda. Ja, vi hjälper er och ni ska hjälpa oss. Tillsammans skapar vi Sveriges långsiktiga förutsättningar för välfärd, för konkurrensförutsättningar och så vidare. Svaveldirektivet som Stina nämnde, jag träffar också sjöfartsbranschen. De var jättedeadly against. Nu är de för att säga, men nu blir det en konkurrensfördel för Sverige. Volvo träffade jag igår. De säger att när ni är med och bidrar och hjälper till oss att marknadsintroducera produkter, så kan politiken hjälpa till att vi får upp produktion. Det gäller inte minst de elbussar vi har satt i trafik i Göteborg. Stat eller kommun, akademi och näringsliv samverkar. Det efterlyses proaktiv politik. I miljömålsberedningen har vi lagt fram ett batteri av åtgärder som vi tror på för att hjälpa er och andra att faktiskt ställa om. Till exempel en nollutsläppsstrategi för basindustrin. Till exempel en bio... Jo, nu blåser vilka det seglen här. Över till industrin. 45 sekunder. Varsågoda. Tänk så här att vi har en maskin i Sverige som tar bort 7 delar koldioxid från hela världen. Men släpper ut en. Är det okej, eller ska den också bli noll? Det är nämligen så att vi har det idag med LKAB och SSAB. Så är det faktiskt så att om man tittar på LKABs produkter, jag måste ta det exemplet, så är det så att
och i hela värdekedjan från till färdigt stål. Så våra produkter gör att vi plockar bort ungefär 5 miljoner ton CO2. Men vi släpper ut ungefär 700 000 i Sverige. Så varje ton vi släpper ut när vi producerar våra pellets tar bort 7 från omvärlden. Och vi försöker bli ännu bättre. Men vi måste ha förutsättningar att bli det. Och vi måste också ge förutsättningar att öka produktionen. Politiken. Men sanningen är att vi lever i någon typ av symbios såklart. Jag menar, om marknaden skulle få råda och det skulle lösa problemet, ja, då hade vi inte haft ett klimatproblem. Då hade vi haft ett globalt pris på koldioxid redan. För det här är ju ett marknadsmisslyckande och där måste politiken in. Men det är klart det vi gör, jag menar, att ni är så pass bra i Sverige som ni är, alla ni fyra. Ja, det beror ju också på att vi har hjälpt åt. Vi har hjälpt till med forskningsinsatser. Det är ju vi som har utbildat era anställda. Det är vi som har sett till så att saker och ting faktiskt också fungerar och att ni faktiskt också vill vara kvar. Så det är klart att vi behöver ju er, men ni behöver också oss för att kunna utvecklas i framtiden. Och därför så behöver ni oss, för att ni hade inte kommit så långt i klimatfrågan om ni inte hade haft politiken. Oj, blev det över tid, kära absolut inte. Jag har en fråga som ni kan få svara på. Hur ska ni då med politiken driva innovation för global klimatnytta? Ni passar. Ni vill inte berätta vad ni vill göra. För att jag efter... Ja. Erik har fått fnatt. Erik har fått fnatt. Nej, men nu det var för dem. Ja. Nej, men ni lämnar det faktiskt över er tid. Ja, ja, du får 45 sekunder nu. Ja. För vi levererar en massa proaktiva åtgärder för hur vi tror att Sverige kan gå före och ställa om med bibehållen eller stärkt konkurrenskraft. Men hittills har jag liksom inte hört så mycket om vad ni vill. Utan det är mer så här, ja, men ni får inte göra det och ni får inte göra det. Vad vill ni att vi gör? Vi är idel öra. Ja. Vad vi och vi börjar då, förlåt Erik, då börjar vi om nu efter när de lämnar över. Det ser ju inte du stackaren där bak. Men ny starttid helt enkelt. Till industrin. Ja. Vad vi bland annat gör är att vi förädlar det här kapitalet som tar upp koldioxid så långt det går. Det här kapitalet förädlar vi koldioxidfri basindustri. 1% koldioxidutsläpp. Vad vi tillverkar är mer eller mindre totalt fossilfria produkter som kan ersätta annat och så vidare. Det gör vi. Det är det ansvar vi tar. Vi är en lösning på det. Sen ska man inte bara se det utifrån vårat perspektiv. Vi behöver transporter till exempel. Vi behöver lastbilar som går på lätt stål. Vi behöver insatsvaror i form av kemikalier som är framtagna i ansvarsfulla processer. Vi är ett kluster och vi gör det här tillsammans. Vi kan inte lyckas vara det svar på globala utmaningar om vi inte har en stålindustri och en kemiindustri som är oss i händerna och hjälper oss. Och en innovationsvänlig politik. Jag är... Bra. Då är ny starttid för politikerna. Och vi har ju i Miljömålsberedningen till exempel föreslagit att vi vill att mer av innovationspolitiken ska inriktas mot klimatinnovationer och fortsatt stödja er omställning. Så att vi försöker verkligen svara upp, men det har låtit väldigt mycket här om att men vi vill gå före, vi vill ställa om vi får rätt förutsättningar. Men jag har inte hört så mycket konkret, utan ni har varit bättre politiker än oss. Det har varit mer snömos där skulle jag säga, om liksom vad de här förutsättningarna består i. För att det är lätt att säga vi vill ha rätt förutsättningar och sen så blir det upp till oss då att försöka tolka vad de där rätta förutsättningarna är och sen kommer ni i efterhand och skäller på oss för att nej, men det där är inte rätt förutsättningar. Hur ser de rätta förutsättningarna ut? Om nu passar politikerna ut i industrin. Och om ni inte kommer på, för jag har tid kvar, om ni inte kommer på nu vad ni vill göra så låt oss sätta oss ner efteråt och diskutera. Jo, men visst vill vi det. Du har redan sagt det, Johan. Får vi ett globalt pris på koldioxid så har vi vunnit halva slaget. Ingen snack om den saken. Men sen måste vi komma ihåg en sak. Det som driver industrin framåt det är att vi vill bli mer och mer konkurrenskraftiga. Vi vill bli bättre och bättre för oss själva, för våra kunder, för våra ägare och för vårt samhälle. Och det finns ingen som helst motsats mellan miljönytta och konkurrenskraft. Utan det vi har jobbat på alla fyra det är att vara så resurseffektiva som möjligt. Och det är där vi har blivit världsledande i Sverige. Och det är där vi ska fortsätta att vara det. Och det är där vi ska producera mer i Sverige och inte mindre. Då får vi en global lösning. Så det enda vi begär är vettiga, långsiktiga spelregler så vi kan fortsätta att investera i att vara världsledande. Tack. Och sen gärna morot istället för piska som hjälper oss att komma dit så vi kan bibehålla vår konkurrenskraft och förhoppningsvis ökad konkurrenskraft. Ny start till politikerna. Jag trodde det var slutreplik där. Gör vad ni vill med tiden. Nej, men jag måste också återgå till det som vi har skrivit, det som vi har kommit fram till i miljömålsberedningen. Och det är ju inte så att vi har suttit i miljömålsberedningen bara
Johan och Rickard och jag och våra politikerkamrater att hitta på en massa saker, utan vi har haft med oss väldigt mycket experter och forskare, inte minst från eran bransch, och det har varit väldigt värdefullt. Så jag känner nog att många av de här förslagen som vi också då har tagit med strategi för nollutsläpp i basindustrin och då, det kommer ju också från er, så att det får vi väl vara ärliga och säga. Men sen alltså, alla drömmer vi om ett globalt pris på utsläpp, men vägen dit. Varsågoda, 45 sekunder. Ja, vägen dit skulle man ju kunna tänka sig är ett system som gynnar industri som kommer på innovativa lösningar som är bra för global klimat. Kanske skulle man kunna tänka på samma sätt som vindkraftsutveckling där man pratar om auktionsbaserade system. Kanske det är en väg att gå framåt. Något att fundera på. Nu är det sista omgången. Ni får en omgång till, en 45 sekunder till. Nej, och ni får slut. Sista ordet. Men det var inte slut på vår tid. Förlåt. Sen är det också väldigt viktigt att man följer upp detta. Och att man följer upp det på längs en värdekedja. Och värdekedjan är ju sällan bara i Sverige. Värdekedjan är global. Och det är den som är det viktigaste i slutändan. Ja, men det är också därför politiken försöker att jobba internationellt. Jag menar, vi har ett handelssystem i EU. Det finns mycket som man kan göra med det, men det jobbar vi också på att reformera, inte minst från svensk sida. Ja, men den stora frågan är också, precis som Johan försöker säga, men vad ska ni göra då? Alltså, ni jobbar med era företag, men ni måste ju också hjälpa till på det tåget. Vill ni ha det där globala priset på koldioxid? Ja, då kan ni inte bara i så fall, vi gör ju vad vi kan. Och det gör ju vi så mycket vi bara kan, men ni måste ju också hjälpa till. Då måste ju ni vara nere i Bryssel och lobba för det. Ni måste vara nere i FN och lobba för det. Ni måste vara på klimattoppmötet i Paris och lobba för det. Det måste ju ni också göra om ni verkligen vill ha det. Om ni tror på marknaden, om ni tror på Parisavtalet, då måste ju ni göra er en del också. För vi gör ju allt vad vi kan. Vi gör våran del. Det var en hård boll. Nu har ni sista... Jag tycker inte det är något problem att ta den bollen. Jag menar, det är väl ingen tvekan om att den mest fantastiska saken med hela Parisrundan var det engagemang som fanns från det globala företagandet. Det stater och allianser och annat kollapsar så att säga, så är det den, så ställer vi vårt hopp till globala företag, internationella företag, att kunna lösa de här problemen. Det är en trend rent generellt sett. Jag tycker vi gör massor av konkreta saker så att säga. Vi ber lite hjälp från er sida och så kommer vi att klara det här själva. Målstyr oss, detaljstyr oss inte, och så använd de instrument som ni har, offentlig upphandling, vettiga statsstödsregler, och annars så kommer vi få ordning på det här. Och våra mål som vi sätter själva är extremt ambitiösa. Tar jag vårt företag, vi pratar om en resurseffektivisering på 25-30% mellan 2012 och 2020. Efter 2020 kommer nästa steg på den ambitiösa målutveckling. Så vi jobbar mot noll koldioxidutsläpp. Och det är vi... Bra jobbat, båda lagen. Nu får ni andas lite. Vi gör en liten röstning här, va, Patrik? Ja, och är det någonting som man tittar där? Och då är då går ni alltså till www.menti.com, använder koden. Och använder koden 93875. Är det bra för klimatet om politikerna styr? Ja, det pumpar åt båda hållen här, men det verkar som om de flesta är positiva till att det är bra för klimatet om politikerna styr. Hur vet vi när alla har röstat, Patrik? Ungefär 49. Då är det några segproppar som tvekar här då. Ja, nej, ja, nej, ja. Bestäm er. Ja. Men jag tror också att titta, där bestämde sig en till slut. Och vi får se, det är intressant vilka som kommer till. Två till här då som måste klicka ur sig. Och är det inte någon som röstar nu, så tror jag nog vi kan säga att faktiskt ja, svaret alternativt har vunnit i det här läget. Tack Patrik. Ja, hur känner ni er? Ni är jätteduktiga tycker jag. Ibland blir man förvirrad och undrar, vänta, skulle inte den vara i det laget och den skulle vara i det andra laget? Men det betyder också att det finns någonting att ta tag i här som är fruktsamt. Hörrni mina vänner, nu byter vi platser på er. Rör inga flaggor, bara byt plats, samma lag. För då ska det nämligen se ut så här.
Ni ska nämligen få walk in other people's shoes. Och då är det så här, nu ska industrin leka att de är politiker. Och de får ta, alla håller på och bråkar ni om en flagga eller? Nej. Och titta, LKAB har blivit miljöpartister. Så trevligt. Och Axel Nobel håller centerflaggan högt där, ja. Och Moderaterna är Thomas och Per är sossarna där. Ja, vad trevligt. Och då ska vi se på de nya företagsledarna här då. Och då ska ni komma ihåg att ni behöver inte byta värderingar, men ni har fått världens chans att leda ett företag. Förstår ni? Ja. Och byter då, vi löner också? Ja, det, jag vet det tror jag inte ni vill. Ja, vad ni vill, bara ni gör det bra. Och då tänker jag så här, vilka företag representerar ni? Är du SSAB här? Ja, vad bra. Och så har vi Stora Enso, Akzo Nobel och LKAB. Vad käckt. Då är det så här, förstår ni. Och det är fortfarande 45 sekunder som gäller. Och det är det här som är hela poängen då. Vad är ditt första beslut på ditt nya jobb? Ja, shit kan man säga. Man kan också säga någonting annat, typ ja. Här kanske industrin får lite tips av mig hur jag skulle vilja leda det här företaget som de leder så himla annorlunda, eller vad man ska säga. Så då är frågan, första ronden så började industrin, andra ronden började politikerna och nu är man ju totalt förvirrad för de har bytt plats. Men det innebär, om jag ser det, det är nästan ni som ska börja, va? Vilken tur för er, för då blir det ju rättvist, eller hur? Så... Är det någon som har bestämt sig vem som ska säga vad? Och så här är det nämligen. När de första 45 sekunderna har gått så är det klart att då tycker ni, ja, då är jag klar. Nu har jag berättat mitt. Nej, för ronden fortsätter ju. Ni ska ju fortsätta slå för era idéer och tankar i det här företaget. Men samtidigt är ni ju ett team. Ni är ju industrin fortfarande, ni representerar industrin. Och politiken, skärp er. Gör något bra nu. Då säger jag så här, att jag undrar, vem är det som håller i micken? Är det SSAB där som vill? Ja, det tror jag SSAB klarar alldeles utmärkt. Och då, varsågod. Ja, men då är ju mitt första beslut överhuvudtaget, då är året 2018 fram på hösten, och då skulle jag säga att då är mitt första beslut att jag lyfter telefonluren som det Sveriges nya statsminister, som är Sveriges mest företagsvänliga statsminister, så ringer jag till den personen, och det är Kristina som står där borta. Och så säger jag så här, ja, men hur ska vi nu göra då i stålindustrin? Ska vi se till så att vi får till den här vätgasreduktionen som vi pratar om? Ska vi sätta oss ner tillsammans med energiindustrin på elsidan och göra det här? Då behöver jag bra förutsättningar, då behöver jag statliga forskningsinsatser som gör att vi kan komma fram på det här området. Det är mitt första beslut som på mitt nya jobb. Vad bra. Och det verkar som om Centern där har fått en boll. Ja. Som centerpartist är jag givetvis lyhörd för er inom industrin, för vi tror på marknadsmässiga förutsättningar. Och inom ramen för detta så skulle jag gärna stödja er i att skapa en bättre global konkurrenskraft för er. Jag förstod inte riktigt varför ni vill reducera vätgas, för jag trodde att det var koldioxid som var vårt största problem. Men det tror jag vi råder bot på det. I vilket fall så tänker jag värna att ni får en fortsatt god tillgång på den koldioxidfria el som vi kan producera på ett unikt sätt här i Sverige. Det ska aldrig bli en bristvara. Den ska finnas i överskott så att vi kan verka för er konkurrenskraftiga industri, liksom ny etablering av klimatsmart industri som vi kan använda för export. Vidare så vill jag titta på hur vi kan modernisera våran industrin blir det ju, ja. Ja, det här är jättespännande att byta karriär. Så jag kommer ju förstås att känna mig precis då som Rickard där 2018 lite villrådig. Vad ska jag börja med? Och då går jag ut till mitt hjärta och så säger jag måste titta på vad vi har för miljö- och energipolicies och arbete inom företaget. Och då tänker jag, jag kommer nog hitta en hel del där som jag vill göra någonting åt. Jag tänker titta både på transporterna inom företaget, energianvändningen, men också på processtekniken. Vad kan vi göra mer? Och vad kan vi då få för hjälp av regeringen? Och då tänker jag att ja, men jag kanske skulle ta kontakt med finansministern. Och då är det så spännande att det är en grön finansminister. Igen. Så jag ringer upp honom. Eller henne ringer upp. Ja, och jag säger så här att vi måste nog titta på det här ur ett
återigen ur ett stort och globalt perspektiv. Hur ska vi värna om industrin och arbetstillfällena i Sverige och samtidigt ställa om snabbast i världen? Och vi kan göra det också. Det finns alla förutsättningar. Och det innebär ju då att titta på att ur ett globalt perspektiv så handlar det om att minska CO2-utsläppen. Inte bara titta ur ett nationellt perspektiv på vår produktion som vi har. Vi ska minska koldioxidutsläppen från vår konsumtion. Men ibland kan det till och med vara så att vi nettoökar våra utsläpp ifrån tillverkningsindustrin i Sverige. Och kanske totalt sett. För att det minskar mer globalt sett. Tack vare att vi ökar lite så minskar vi och räddar vi planeten på det. Och det tycker jag är jättebra. Ja, ett av de första besluten är inne lite på min kollega Rickards linje här, att öka kontaktytorna mellan politiken och näringslivet och vårt företag. Det tror jag är oerhört avgörande att vi jobbar på det sättet framöver. Mer resurser till public relations, mer resurser också, mer personlig kontakt med politikerna. Det blir lätt lite mycket käbbel, för vi vet att Sverige är ett bra land att verka i. Vi har mycket att lära av politiken, tror jag. Jag är stolt över att företräda ett stort företag i ett land som Sverige, där vi värnar den svenska modellen, där trygga människor vågar mer, där vi satsar på forskning, utveckling, innovation. Och jag är en stolt representant för det. Tack. Och jag är naturligtvis också en stolt representant för ett parti som förstår att Sverige är mycket mer än export av popmusik och datadisketter, utan även industrins betydelse. Jag är också stolt över att representera en stark industritradition överhuvudtaget. Jag är stolt över att stå från en solidarisk bakgrund, att ha en tradition där alla ska med. Och vad jag ser är en given åtgärd som vi måste göra om vi ska kombinera industriell utveckling, klimatsmartness, solidaritet, flyktingmottagning. Och det är att omedelbart sätta fart med nationell trähusbyggnadsstrategi. Ja, ny starttid. Ja, som representant för näringslivet så blir jag väldigt glad över den utveckling som tycks ha skett inom delar av politiken. Alltså, jag har ju länge varit ganska kritisk till exempel till att Miljöpartiet många gånger upplever jag har intagit en ganska klimatnationalistisk perspektiv. Men nu när jag lyssnar på Stefan så kände jag verkligen att partiet har insett att klimatutmaningen är global, att vi måste söka internationella gränsöverskridande lösningar. Så det är en politikutveckling som jag verkligen välkomnar. Vad jag önskar politiken skulle ha, det vore en plan för Sverige. Och det upplever jag att den här regeringen inte riktigt har just nu. Så att det är det jag skulle önska att vi fick en sån plan. Så mitt första beslut som vd för Aktiebolaget Nobel hade nog varit att få till ett möte med Sveriges statsminister och prata igenom hur ser den här planen ut så att Sverige får igång tillväxten i kombination med sjunkande utsläpp. Ja, min första dag på jobbet kanske jag skulle ringa Akzo Nobels koncernchef. Han verkar ligga långt framme när det gäller det här med globala lösningar. Men jag är ju bara en anspråkslös nationell politiker och jag kan ju bara jobba på den svenska arenan. Och då skulle jag sätta mig ner och tänka, vad har jag egentligen för industri i Sverige? Vad har jag för företag? Vilka jobbar på en global marknad? Vilka måste få förutsättningar att öka sin produktion och sin konkurrenskraft för att göra världen lite bättre? Och vilka sektorer kan vi faktiskt ställa höga krav på för att få ett bättre klimat och för att verkligen gå före i Sverige och för att ha de lösningar som passar rätt företag i rätt tid så att vi får en fokusering, satsa pengarna där vi kan öka miljönyttan fortast och snabbast och driva resten av världen framför oss. Ja, ny starttid då Erik. Nu går det bollen över till industrin här. Ja, men skillnaden här tycker jag mellan politiken och näringslivet är att jag på mitt jobb varje dag så gör jag global klimatnytta. När jag exporterar mina produkter så tränger jag ut produkter från andra länder. Skillnaden med politiken där borta, ja, men de står och känner sig stolta och de ska sätta sig ner och tänka på saker. Det är otroligt lite action där borta. Det är här verkligheten sker. Det är vi som gör klimatnytta. Det är vi som gör klimatarbetet. De där borta måste ju börja göra lite action och komma med några riktiga förslag också för att vi ska kunna göra ännu bättre affärer här i Sverige. För att göra ännu mer klimatnytta. Ja, men självklart har vi en ny tid, Erik. Självklart har vi en lösning på det även inom politiken. Vi har pratat ihop oss och konstaterat här att vi måste modernisera vår regulatoriska modell. Den måste bli mer agil, den måste bli mer innovativ.
för global klimatnytta. Och vi ser att nästa vecka kommer vi samla ihop alla partirepresentanter. Och vi kommer börja diskutera hur en ny finansieringsmodell skulle kunna se ut som inte bakbinder industrin utan snarare möjliggör för industrin att gasa både redan existerande produktion men också att hitta förutsättningar för nya innovativa lösningar. Ja. Ja, vi har tid till några omgångar till här. Då är det dags för industrin igen då. Ja, nej, men det är ju som sagt i industrin som kemin händer, va? Så vi kommer leverera lösningarna, absolut. Och när jag lyssnar på politiken så är det ju uppenbart nu att jag som representant för ett stort globalt företag kommer ju se över egentligen vår investeringsstrategi. Och jag inser att det är i Sverige förutsättningarna finns för både ett lönsamt och klimatsmart näringsliv. Så vi kommer i Akzo Nobel sätta oss ner hela koncernledningen nu och se över hur vi kan göra mer investeringar i Kungälv, i Stenungsund och på våra andra sajter runt om i Sverige. För det är här vi kan leverera både fler jobb, lägre utsläpp och ökad tillväxt. Då är det passtydning här och nu är det politikerna igen. Ja, då vill jag ju förtydliga att vi kommer ju ha en väldigt tydlig kravspecifikation i det här nya systemet. Det kommer innebära att vi kommer välja de lösningar eller de företag som kan presentera hur man bäst kostnadseffektivt kommer med klimatsparta lösningar och hur snabbt de kan implementeras. Och det ska vara för global, ur ett globalt perspektiv så vi ökar exporten och där vi faktiskt blir det här navet som förändrar världen i Sverige. Ja, man hinner knappt någonting, va? Eller vad gör ni? Är det pass här till pass till industrin? Ja, men jag tycker ju faktiskt att politiken, den nya regeringen politiken, jag får väl infatta även min egen finansminister, jag är inte riktigt nöjd med honom alltså. Jag tycker att man pratar alldeles för lite om det som är så viktigt för oss företag, och det är ju transporterna, fungerande transporter, och där vill ju vi ta ett klimatansvar. Vi vill kunna transportera våra saker på ett klimatsmart sätt. Och fortfarande har det satsat alldeles för lite på järnvägen och alldeles för mycket med på vägen. Och där har jag ett förslag då, att vi faktiskt gör en överenskommelse. Att vi faktiskt, vi från industrin, vi bestämmer att vi ska flytta över våra transporter och vi betalar en avgift också på att få köra på vägarna. Som vi sedan använder till att gradera upp våran järnväg, för den är jätteviktig för mitt företag. Okej, nu är det sista bollen, den kommer hos er och sen avslutar ni politikerna. Ja, jag vet inte, Moderaterna pratade om ett batteri av åtgärder här tidigare, så det är väl elbilar i så fall. Men annars så tycker jag väl att vi har redan sett exempel på elvägar, järnvägar, gärna. Jag ser ingen som helst motsättning där. Dessutom så vet jag ju att SSAB utvecklar lösningar som gör att vi får mer lastkapacitet, vi får lägre utsläpp och så vidare. Så att absolut, det är någonting som vi definitivt kan skriva ett kontrakt om, vilken dag som helst. Men levererar ni nu då? Vi har pratat om långsiktiga spelregler, vi har pratat om att vi kan gå före i Sverige. Men vad gör företagarna egentligen? Har det inte varit väldigt mycket gnäll ett tag? Det är faktiskt sista ordet här. Eller förlåt, ja, för er. Någonting jag skulle skicka med till politikerna här borta, det är att kompetensförsörjningsfrågan tror jag kommer vara oerhört viktig. Vi ser idag att 4 av 5, en av 5 rekryteringsförsök misslyckas. Och trots att tillväxten går bra så är det många som är arbetslösa. Vi behöver satsningar på titta på mig själva. Jag växte upp som en liten skogsdirektör. Jag har också varit barn. Jag växte upp i ett litet hus i skogen, så i ett arbetarhem. Och där fick jag lära mig. Jag hade inga förutsättningar att komma till den position jag har idag. Men det har den svenska modellen gett mig. Och låt oss nu fortsätta diskussionen. Vi vidareutvecklar den svenska modellen och samtidigt skapa goda villkor, långsiktiga spelregler för Sverige och den svenska modell vi står för. Tack. Politiken, nu har ni sista ordet. Nej, men det låter ju som vi har förutsättningar att faktiskt skapa detta Sverige AB som blir långsiktigt lönsamt. Så vi tycker att vi ska gå in för att gemensamt skapa den svenska modellen 5.0. Ni var färdiga där. Otroligt bra jobbat. Det var så roligt.
Stefan, du bet verkligen ihop där när Miljöpartiet pratar om. Ja. Men hörni, då är det så spännande. Ni skötte det fantastiskt och vilken underhållning. Nu ska vi ju rösta. Vilka av de här två lagen skötte sig bäst? Och då kanske vi ska göra så att vi byter igen så här, så att ni står bakom rätt skyltar. Det vill säga byter bord bara. Så vi ser vilka som föll i god jord. Och då ska ni rösta antingen på lag industri eller lag politik. Och det ser väldigt jämnt ut faktiskt. Oj vad det går upp och ner här. Det var så fina bollar som kom från politiken måste jag säga. Men lika fina bollar från industrin. Och vi är långt ifrån alla som har röstat ännu. Så att spänningen är olidlig. Snart är vi uppe i en... Och industrin tar även detta tillfället i akt och visar sin allra bästa sida innan det är dags för den avgörande röstningen. Och den som tvekar kan ju för fasen trycka på knappen nu då, så att vi kommer iväg här någon gång. Men jag kan nog faktiskt konstatera i det här läget att det är lag industri som tar hem spelet. Tack för bra jobb politikerna och industrin. Vann klimatbattle 2016. Och jag kan säga att det här gänget visste inte så mycket när de kom. Så att det är extra bra jobbat faktiskt av allihopa. Nu vill de ta bilder här på er, för nu är ni så berömda här så att nu liknar. Och på twittringen, industrimatchen, så har det twittrats för fullt. Och nu är det 7 mest twittrade hashtaggen i Sverige, kan jag säga. Den 7:e mest twittrade. Tredje är vi nu. Klimatbattlen ökade rankingen där enormt. Och nu ska vi bara arrangera lite bilder här. Och jag måste säga att den lilla skogsdirektören där i slutet tog hem många poäng. Men det räckte inte helt och fullt till en vinst. Men det var ett oerhört bra spel. Sen kan jag ju medan det tas bilder här kan man fundera. Vad intressanta faktiskt kommentarer det kom från både politiken och industrin när de bytte roller. Det kanske mest intressanta diskussionen överhuvudtaget under hela Almedalsveckan faktiskt. Att gå i någons annan sko och prata om det, det är ju rätt avancerat och roligt. Det gjorde ni bra måste jag säga en gång. Sen undrar jag, vad får de? Vad hade de i kuvertet? Vad är det i kuvertet? Vad får de? Jobbigbjörn. Pengar till UNICEF. Ja. Ni skänker till flyktorganet UCHR heter de tror jag. Ja. Och det är, så ni ger med detta en gåva. Bra jobbat, får de behålla flaggorna? Nej, det får ni inte. Nej, det får ni inte. Nej, det finns ju gränser för detta. Varma applåd, jättebra jobbat allihopa. Tack ska ni ha. Och Erik, vilken klippa du var. Var är Erik? Har han gått redan? Supertack. Jättebra. Tack så mycket.